Hello, wine lovers! Nu väntar ett gott nytt år! Ah, Louis Bouillot. Aldrig ter sig framtiden så ljus som då man betraktar den genom ett glas bubblande vin. Här är en Cremant från Bourgogne, från Loire Bouillot. Harmonisk borde den vara. Och det är den också. Med gula äpplen, lätt rostat vitt bröd och citrustoner. Ett bourgognebubbel som passar både till bords inne med en hummerhona och brynt smör. Ett moserat som dessutom behåller sin smak ute i fyrverkerikylan då klockan slår 12. Ring klocka! Ring!